Det här kapitlet kommer att handla om procent helt och hållet och i olika former. Så vi ska börja med lite grunder när det gäller procenträkning. För det första, procent betyder hundradel. Vet ni säkert sen förut, och ni har säkert räknat med procent en hel del också. Och ett, det vill säga en hel, det är ju 100%. Det är ju allt om man säger. Så 100% är ju max om hela är med, om allt finns. När det gäller procenträkning så har vi tre olika former på hur vi skriver saker. För det första finns det bråkform. Och bråk har vi hållit på med för ett litet tag sedan. Så en hundradel, det är bråkform. Om vi då slår det på en räknare, 1 delat till 100, så får vi 0,01. Det är decimalformen. Kommer att användas jättemycket när vi räknar med procent. Och 0,01, det är 1%. Så omvandlingen mellan decimalform och procent, det kan man säga, det är att man flyttar kommatecknet två steg. Och det beror ju på att i 100 så finns det två nollor. Vi flyttar två steg. Så en hundradel är samma sak som 0,01, som är samma sak som 1%. Så det är grunden i det hela. Sen ska vi kolla på lite exempel. Nu ska vi göra om. Vi ska skriva in det här. Vi har 7%. Hur skriver vi det i bråkform? Hur skriver vi det i decimalform? Vi kan ju börja bakifrån. 7%. Hur mycket är det i decimalform? Ja, då skulle vi flytta komma två steg. Så 7%, två steg åt vänster. Då får vi 0,07. Och 0,07, det är ju 700 delar. 7% var ju också 700 delar. Ja, då kan vi skriva bara 7 delat till 100. Så har vi fått bråkform. Om vi vet decimalformen istället, 0,18. Ja, 0,18, det är ju 18%. Vi flyttar två steg. Och ska vi skriva det i bråkform? Ja, enklaste sättet är att skriva hundradelar. 18 delat till 100. Om vi vet bråkformen, 35 hundradelar, så blir det 0,35. För det här är bara att slå på räknare om man inte kan det i huvudet. Och så ska det göras om till procentform. Vi flyttar två steg. 35%. Om det är mer siffror då. Vi har 0,581 i decimalform. Fortfarande är det två steg vi ska flytta kommat. Ett, två steg. 58,1%. Så det kan ju bli decimaler på procent också såklart. Och om vi ska skriva det här i bråkform, nu kan vi inte ta 100 delar. Därför 581 delat till 100 kommer ju inte att bli det där. Det kommer ju bli 5,81. Så egentligen skulle vi behöva skriva 58,1 delat till 100. Men det gör man inte när det är bråkform. Då får vi inte ha decimaler. Så istället för att skriva ett komma där så sätter vi till en nolla. Så 581 tusendelar. Så kan man också skriva bråkformen. Tre åttondelar. Om vi har någonting helt annat. I bråkform så har vi någonting helt annat än hundradelar. Ja, nu blir det svårare. Nu måste vi ta hjälp här tror jag. Av min räknare. Vi slår 3 delat till 8 och får 0,375. Så. Flytta två steg för att få procent. Precis som vanligt. Nästa exempel. Så ska vi ha lite olika figurer och så ska vi säga hur stor del är skuggad.
Och vi ska svara i procentform med en decimals noggrannhet. Om det nu behövs en decimal, det vet vi inte, det får vi se. Hur stor del, nu måste vi tänka bråkform här. Hur många är skuggade? Och det är en. Av totalt 5 stycken. Så en femtedel. Slår vi det där på räknare, kommer vi inte behöva, men då kommer vi få 0,2. Och hur många procent är det? Ja, det är ju inte 2%. Därför att vi ska flytta komma 2 steg. Så därför blir det 20%. Och ska vi svara med en decimal så skulle vi skriva 20,0. Men det gör vi inte här. Nästa. Vi börjar med bråkformen. Vi har 2 stycken som är skuggade. Eller färgade. Vi har totalt 9 stycken rutor. Det här känns som att det kommer att bli ojämnt. Ta hjälp av min räknare igen. 2 delat till 9. Nu får vi avrunda här. 0,22. Och nu ska vi tänka ett steg i förväg här. Att det ska bli procentform. Då ska vi flytta 2 steg. Då kommer vi komma att sitta där. Om vi skulle ha en decimal, då blir det ju den siffran. Så det där blir alltså 22,2. procent. Vi tar bort miniräknaren. Och så har vi en knepig figur här på slutet. Och hur mycket kommer det här att vara då? En, två, finns det 3 delar här? Nej, det här stämmer ju inte riktigt. Om man ska ta delar som vi har gjort förut, att 2 var skuggade av 9 totalt. Ja, blir det här då 2 skuggade av 3 totalt. Nej, det blir det inte, för att den här är ju större än vad de här är. Så det här måste vi dela på något sätt. Så vi kan ju göra så här att vi delar på den här mitt på. Om vi gör så, vad händer? Ja, då har vi 4 stycken lika stora delar. Så hur många är skuggade? Vi har 2 skuggade. Vi har totalt 4 delar i figuren. 0,5. Och det är alltså hälften, 50%, som är skuggat.